Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska jag öppna LO Cosmetics adventskalender. Och alltså jag är så taggad, jag visste inte att de skulle ha en adventskalender i år. Och den dök upp under tiden jag var borta i helgen. Och jag är så taggad, så himla roligt. Vad jag har förstått det som så är det här mer eller mindre bara fullstorlekar. Den kommer i den här skitsöta necessären, alltså den är så bra. Och vilken storlek, och så inuti den här då. Så ligger det bara så härliga påsar 1-24 gissar jag att det är. Och jag är så taggad, jag har fått den här av LO Cosmetics. Och jag lämnar en reklamlänk här nedanför om det är så att ni är sugna på att handla den. Jag såg att trycket på den här på min Instagram när jag delade att de skulle ha en var så stort, så att jag tror att ni är många som är taggade på den här LO Cosmetics kalendern. Jag älskar LO Cosmetics, jag äger typ mer eller mindre allt ifrån dem. Med, alltså, jag är så glad. Nej, jag är så taggad. Och låt oss öppna den här. Jag hoppas att de ligger i ordning. Det ser ut som det är 1, 2 och 3 och så. Vi får väl se, kanske lägger den så ni ser hur många det är kvar. Men låt oss hoppa in och öppna den här. Den är ganska dyr. 2300 någonting. Men värdet var galet mot vad det är. Så det måste vara massa fullstorlekar i den här. Så jag är taggad. Låt oss se vad LO Cosmetics har hittat på för sin första adventskalender. Sin första adventskalender 2022. Och jag är så taggad. Åh, det första vi har fått är, nej, de börjar strong med en fullstorlek jag älskar den här. Det här är Infinity Highlighten. De har ändrat förpackningarna ganska mycket senaste året, så många av de här grejerna kanske ni har sett i andra förpackningar på min kanal. Men det här är alltså deras Infinity Highlighter. Det är som en lite mörkare champagne. Fantastiskt fin både som ögonskugga och som highlighter. Svinbra. Den finns också, om jag inte missminner mig, i en av de större paletterna. Alltså en av Infinity-paletterna. Och den här är grymt bra. Så rolig start ändå att börja. Här är det då en pensel skulle jag gissa. Det här är alltså lucka nummer 2 i LO Cosmetics. Oh, it's the best one. Det är 304 som är en perfekt blending brush. De har också bytt skaften i år. Jag har de nya också. De är lite omgjorda, några utav penslarna. Jag gissar att de kanske har bytt fabrik eller så, men generellt så är de minst lika bra. Highlighterpenseln hoppas jag kommer här i, för den är ju för jävla bra. Men det här är 304 som är blending brushen då. Väldigt nice. Det här måste vara en penna skulle jag tro. Alltså en av deras crayons. Lucka nummer 3 alltså. Mycket prasslande i den här videon, hörni. Åh, vi har fått flash crayon. New Formula står det på, så undrar om jag kanske inte har testat den här då kanske. Det här är i alla fall Altair, som inte är en ny, alltså älskar deras orange kartonger på insidan, som inte är en ny färg, men undrar om det då är en ny formula helt. Det är alltså en skimrig orange som är hur fin som helst. Var inte rädda för att mycket från LO Cosmetics är färgglatt. Det är väldigt mycket som går att hålla väldigt nedtonat. Och de här är så fina att göra en eyeliner med eller ha i vattenlinjen i ögat och så. Jättekul med en crayon. Lucka nummer 4, som sagt, jag älskar typ allting från LO Cosmetics. Så att det här kan ju inte bli någonting annat än en succé, känner jag. Sen har vi fått lilla pennvässaren. Jag har en sån här i min lilla låda någonstans. Skitbra pennvässare. En av de bästa. Den är också nice för att man kan liksom ploppa ur den här. Och så att man kan rengöra den och så ordentligt. Det är också en liten pigg här som man kan använda för att peta ut liksom smutset i själva, vad ska man säga, i själva skalardelen. Skitbra. Men gud vad bra, jag kan sätta tillbaka den här nu då. Fumlig match, varför måste jag alltid göra allting i videorna, hörni? Men svin bra grej. Det känns som en tråkig utfyllnad för många, men ett absolut måste att ha en pennvässare. Och jag vet ju att LO Cosmetics pennvässare är hög kvalitet, så det gör mig 0% upprörd. Åh, det här är deras nya ögonfransböjare. Den använde jag för 5 minuter sedan. Jag har redan lagt bort den någonstans åt Fanders. Det här är i alla fall deras ögonfransböjare. Den är också jättebra. Här! Och den här släppte de kanske
Det är bara någon månad sedan. Den är väldigt, väldigt sturdy. Alltså den har, det är inget flimsig eller typ att den är så skitbra. Böjer fransarna väldigt fint. Och jag gillar verkligen, någonting som är viktigt med fransböjare, det är att de inte är för böjda här framme. Alltså så, för då kommer man inte åt alla fransarna. Så det är roligt. Åh, vad är det här då? Är det här kanske Infinity Gloss kanske? Jag gissar bara, ingen aning. Nej! Åh! Infinity Power Lash, det är alltså deras vattenfasta mascara. Den använde jag också bara häromdagen. Det är i alla fall en helt fantastisk mascara. Och jag älskar att använda, nu ska vi se här. Det här är Infinity Power Lash i soft volume. Jag älskar att använda den först och avsluta med den vattenfasta. Då får jag allting som jag vill ha i min vanliga mascara och gör den vattenfast. Och det här var, om inte jag missminner mig, deras första mascara som de släppte. Och den är skittrevlig. Otroligt vattenfast. Du behöver någon olja för att lösa upp den och ta bort den på slutet av kvällen. 7. Här är också en pencil, I think, eller en pensel. Oh, den snedskurna. Oh, det här är det i den gamla, vad heter det? Vad ska man säga, förpackningen eller den gamla. Så här brukade penslarna se ut. Och de här är jättetrevliga. De är väldigt, väldigt långa hårstrån, men de är väldigt smala. Så det är extra bra att måla till hårstrån med, eller eyeliner. Speciellt om du använder då till exempel en sån där penna och vill ha någonting att, ja, varför tog jag bort den här, skitsamma. Ha någonting för att blända ut eyelinern med. Så en liten pencil. Jag gissar ju att de, oj, det är någonting stort i botten. 25an är en palett, hörni. Ja, förlåt. I lucka nummer 8 så har vi fått deras lip primer, eller? Ja, Ultimate Lips, det är Ultimate Primer. Det är alltså ett... typ ett genomskinligt, tänk lite läppbalsam. Det är väldigt vårdande och härligt också. Jag har också den öppen, jag vet inte riktigt vad den är. Du ser att det är som en liten vaxpenna. Och den gör att läppstift inte flyter ut. Eller, alltså hjälper typ lite mindre hållbara läppstift att sitta hela dagen. Också fullstorlek, jättetrevlig produkt. Väldigt... en sån där produkt som man inte visste att man behövde det förrän man har den. Förstår du vad jag menar? Och den är bra. Jag tycker inte, jag har inte så jättemycket problem med att mitt läppstift inte sitter. Jag menar, när jag använder ett sånt här läppstift som är väldigt lågpigmenterat och glansigt, då är, alltså fejdar de i regel väldigt fint. Men det är alltid bra att ha för special occasions. Var det 8 eller? 9. Det här är ett fantastiskt. Ja, yeah. Åh, den här är jättefint. Det här är Garnet, som är, Fantastixen är ju precis som jag precis beskrev, lågpigmenterade, väldigt återfuktande, de har lite solskydd i sig, och den här ser läskig ut. Jag ska inte swatcha den för att jag har den redan och jag behöver inte slösa på produkten eller vad man ska säga, men det här är liksom en ganska djup röd som passar perfekt på alla hudtoner. Men var inte rädda för den bara för att ni har en ljusare hudton om ni nu har det. Utan den är superfint på kinderna, på läpparna. Så mycket härligt och väldigt glansig. Min favoritfärg i de här är Pink Opal. Men den här är fenomenalt fin faktiskt. 10. Åh! Ni kommer bli så glada! Det här är ju då deras nyaste läppstiftsformula. Och alla LO Cosmetics produkter är ju multifunktionella. Du kan ha dem på ögonen, läppar, alltså you name it liksom. Men det här är alltså deras satinläppstift som är högpigmenterade men väldigt återfuktande. Melomav är den kallare av de typ beige. Och den här är fucking fin. Förpackningarna är ljuvliga. Jag har alla de här, jag använder dem så mycket. Melomav är en av mina favoriter. Den som heter någonting någonting pinky lalala, är min absoluta favorit. Men de här är helt sinnessjuka. Alltså sinnessjukt bra. De vann, om jag inte missminner mig, så vann de årets läppstift i min senaste koring på favoritsmink liksom. Sjukt fenomenala. Gud vad roligt att de även har slängt med de nyaste släppen som ögonfransböjaren, läppstiften och så. Läppstiften är inte skitnya, men de är ändå nya. Här tror jag att vi har en till crayon kanske. Åh,
Åh, det här är också en relativt ny grej. Det här är då crayon, men det här är de som är specifikt tänkt till läpparna. Du kan använda dem i ansiktet och på ögonen och allting, men de är liksom, det är ganska tydligt att de är framtagna för läpparna. Och jag har alla, det här är sepia som är den neutralare bruna färgen som är så jävla inne nu, och den är så fucking fin alltså. Formulan på de här är helt magnifika. Återigen här, jag har alla färgerna, kan inte låta bli. Helt ljuvlig, så jävla kul. Och de här är jättefina ihop, sepia och melomav. Så det kommer ni gilla, alltså det är så mycket fönsterdäckar. Jag är väl till mig. Den här är alltså värd prislappen alltså. Jag var lite rädd, åh det här är en puff. Ja, jag var lite rädd måste jag säga att vi skulle få ganska mycket typ reststock. Alltså när företag gör en hel så här, så kan man tänka, åh, de lägger i mycket som de inte kommer att ha kvar i sortimentet eller inte så. Men jag upplever inte det överhuvudtaget hittills. Det här är liksom några av deras bästsäljare, många av de här. Så det är mig glad. Puffen, om det här är puffen, vilket det känns som, ni ska se. Alltså, hur många videor har ni sett? Nej, det är lilla puffen, okej. Okay. Den stora puffen, det här är lilla puffen. Den stora puffen, som jag givetvis har nedpackad, för jag har inte packat upp helgens bravad. Jo, jag har en till, nej det har jag inte. Fuck, jag har packat allihopa. Men det är alltså, den triangelpuffen är ju skitbra. Men den här är väldigt bra om ni ska ha en typ i handväskan och så, som är lite mindre. 13. Är det här glosset då kanske? Infinity gloss. Nej. Happy Holidays Creator. Hope you have loved your new product so far. Scan for a little surprise from Linda. Va? Vi har fått deras latex fever. Jag har faktiskt inte testat de här. Det här är i red latex. Det är alltså deras... nu ska vi se här då. Det här är alltså deras pigmenterade gloss. Slash stain. Alltså först blir det ett gloss. Jag måste få upp den här bara. Först blir det ett gloss. Och sedan så... Oh, snygg är den i alla fall. Och sedan så lämnar den stain efter. Och jag har i alla fall inte... Har jag testat någon av dem? Vi fick alltså den röda färgen, vilket är väldigt on brand för julen såklart. Okej, den där måste jag testa. Men nu måste vi ta reda på här. Jag kan inte hålla mig hela den här videon. Jag tar fram min lilla telefon. Lilla och lilla. Sen öppnar jag kameran. Och sen scannar jag den här lilla QR-koden. Då kommer upp en länk här. Ska vi se vad de bjuder på. En video har vi fått. Ja, jag måste titta. Hello everyone and welcome to day 13. Today's product is Latex Fever in red latex. But it's not only going to be about this product today, because today we're going to do a look with all the products from day 1 until now. So I hope you're ready to get some. Ja, det ska vi, jag ska titta klart på den direkt efteråt. Alltså Linda, vilken jävla pudding alltså. Hon är en fantastisk kvinna. Mm, okej. Okay. Jag ska definitivt titta på den här efteråt. Men vi kan ju sitta här och titta hur länge som helst. En full look tutorial får vi alltså av Linda. Inför den här kalenderöppningen. Sen har vi fått en pensel. Det är den platta penseln. Även den här i den gamla designen. Alltså de säljs fortfarande så att det är inte något konstigt liksom. Det är deras platta, perfekta cut crease concealer, packa på skuggor, jättetrevlig med lite såna här ni vet skimriga skuggor som är lite svårare att packa på ögat. 15. Vi har fått en till crayon, flash crayon i Acelia. Jag har mer eller mindre alla pennor. Oj, det är den som är typ gunmetal, alltså en mörkare grå skimrig, skitfin. Jag har typ mer eller mindre alla, men en del av crayonsen köpte jag liksom när de släpptes och har inte rensat ut för att jag vill ha som swatch-preferens och sådär. Så de borde nog kanske bytas ut och några är slut. Alltså jag använder dem framförallt, och de tror att de har plockat bort, vilket gör mig fantastiskt ledsen. Men de har ju haft färgglada typ matta skuggor, alltså inte skimriga. Och de är ju ljuvliga, men jag tror inte de finns längre. Den gula, åh! Oh! Mm-mm. 16 i alla fall. Mascara! Ja! Yeah! Lengthening. Jag visade ju soft volume innan. Soft volume. Undrar om vi har den andra. Den kanske är slut.
Faktiskt, nu när jag tänker efter. Men jag hade soft volume igång här. Båda de här, eller alla de här Infinity Lash mascarorna är jättetrevliga. Jag gillar att använda dem allihopa separat men också ihop. Jag brukar liksom blanda hippity hoppity. Jättetrevligt, full storlek mascara då. Kolla här i botten. Här ligger det liksom. Det är två stycken paletter tror jag. Okej, jag ska inte fuska. Men det är så roligt att fuska. I 17 så har vi deras Velvet Couture Liquid Lipstick. Och det här måste vara deras bästsäljande färg också. Jag har den här sedan tidigare, men jag vill visa hur förpackningen ser ut. För den är så fin. Det här är alltså deras typ soft matte lip creams liknande grej liksom. Det är alltså ett liquid lipstick som har mer en Velvet Couture känsla. Alltså att de är lite mjuka och inte för uttorkande. Och den här Deep Nougat är en ganska kall, eller väldigt kall, brun, ljusbrun typ. Skitfin, åh fy fan. Oj, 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 mycket läppprodukter. Eller inte så mycket, det är liksom ändå varje kategori. Men det är mycket, både neutralt och färgglatt, vilket gör mig glad. Här har vi en till crayon tror jag. Inte så konstigt heller, åh. Det är en av de bästa. Inte så konstigt med crayonsen heller, det gör mig inte ett dugg irriterat. Om man följer LO Cosmetics branding så är det väldigt mycket crayons, det är ju liksom deras hero-produkt. Och det här är från Vega, den vet jag faktiskt är slut. För den är, för den här använde jag slut på bara härom veckan. Eller jag hade liksom en liten stump kvar, kanske så här mycket. Och den hade torkat precis i botten, jag hade väl inte satt på korken riktigt ordentligt. Men det här är typ som en skimrig militärgrön. Och den är så fucking fin. Oh my god. Kommer vara så snyggt på alla. Verkligen. 19. Har vi riktiga puffen här då? Eller den stora? Ja! Wee! Det här gör mig så glad. Det här är enligt mig livets puff. Det finns ingen puff som är bättre än den här puffen från LO Cosmetics. Jag har 3 eller 4. Jag har 3 eller 4 i mitt kit. Ljuvliga, de är mjuka, de är fantastiska. Finns ingenting som applicerar puder på samma sätt som en puff. Och den här är så mjuk och kvaliteten är sjuk. Jag har fortfarande 2 av puffarna som jag använder varje dag. Har jag haft alltså sen LO Cosmetics lanserades för typ, är det 5 eller 6 år sedan? Sjukt länge sedan. Och den är så bra. Det är enligt mig ingen slag om saken, världens bästa puderpuff. Och den är så bra. Mm. Och jag älskar formen också. Absolut ljuvlig. Och så glad blir jag. 2021. För övrigt så var det ju då 25 luckor. Om inte jag sa det. Åh, vi har fått en till. Åh, Fantastic i Cultured. Det är också en lite poppigare färg. Det är alltså en, den är orange, den ser väl orange ut. Men den är typ lite mer terrakotta i alla fall på mig. Alltså den blir inte så neonig. De har en till som heter en pop, som är mer neonig på mig. Den här är lite mer nedtonad. Om du gillar typ ett peachy blush och så kommer du älska den här. För det är ett väldigt, väldigt varmt som är fantastiskt fin. Och då menar jag fenomenalt jävla fin på kinderna. Älskar. Cultured. I have it already. Ja, jag har ju typ allting. 21. Åh, vi har fått Interstellar Collision. Det här var första flytande skuggan som de släppte. Och den här är ju fantastisk nu när jul och nyår och sånt kommer. Skitenkelt att använda. Bästa sättet är, den kommer ut typ som ett lipgloss wand. Och sen brukar jag ta antingen på fingret och bara direkt klappa lite liksom jag har den här typen av look idag. Idag har jag ett glitter på ögonen. Det är den här från Makeup Store, Starburst. Men principen är lite densamma. Man kan också använda det med en pensel och göra typ en eyeliner eller ett cut crease, alla sådana grejer. Men den här är så jävla fin. Det finns fler färger, men jag vet inte riktigt hur många. Jag har bara den här som heter Collision. Och det är ju då samma som har varit i flera år i deras 4 pans paletter som är helt vansinnigt fin. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Gilla formulan. Kan vara lite svår applicerad om man är för långsam. Man måste vara ganska snabb med den tycker jag. 22. Grey. Vi har fått deras gråa. Jag tror inte jag behöver visa den. Det är alltså, det är deras core crayon. Så den är, du vet, de här matta, så krämfärgade. De är inte skimriga. Och det är en grå. Jättefin grå. 23. Ja, Infinity Gloss. Det var det jag gissade på tidigare ju. Det här är alltså en tub. Jag kan visa den. Jag kommer, jag har en sån här öppen både i mitt kit. Alltså mitt professionella makeup-artist kit. Och mitt personliga. Alltså mitt egna klapp här. Alltså om ni ser, skitsamma, jag behöver inte visa. Här bakom har jag läppstiftston och där sitter den i. Och den här kommer jag definitivt behålla för jag går igenom det så mycket.
Alltså det är så bra. Det här är ju då ett infinity gloss, du kan använda det till tusen saker. Jag älskar att använda den som ett multigloss på sommaren, alltså på typ på highlighterna, för att jag vill se så här glansig och härlig ut. Sitter också jättefint om man badar och typ sånt. Och som ett gloss. Skittrevlig. Och de har bytt, förut brukade den här förpackningen vara svart, men nu är den vit. Och nu är det då de här två stora luckorna. Åh, det stod en lapp här i. Aha, det var bara we wish you a magical holiday. Åh, same booth. Sen har vi då 24 och 25. Jag kan ju säga att 25 är ju en infinity palett. Men 24 då? Vad är 24? Det här är alltså julafton. Det här är Enchanted Mysteries. Och det här, hörni. Nej, jag kan inte. Jag kan inte. Jag kan inte! Woo! Det här är alltså fyra stycken typ. Jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva dem, för att jag tycker att de är säkert inte helt unika typen av skuggor. Men jag har ingenting som det här i min kollektion. Den närmaste jag har är Pat McGrath, har en topper skugga som är lite lik, inte färgmässigt utan formulamässigt som Pat McGrath kör. Alltså de här är så jävla fina, bara du vet, svepa över ett lock. Använda så full on ögonskugga, allting, jag kan inte beskriva med ord. Den här kostar typ 600 spänn. Alltså den är så jävla fin, jag har den givetvis sen tidigare. Ljuvlig, så glad, den här kommer så många tycka om. Och sen har vi då en infinity palett, jag kan inte tänka mig någonting annat. Jag kan säga det nu att den här kalendern är så jävla prisvärd om ni har varit sugna på LO Cosmetics. Vi har såklart fått infinity deep palett. Jag är ändå glad att de inte körde vanliga infinity paletter, för den tror jag att många av oss äger. Det här är alltså deras deep variant. De här går att använda på ansiktet, på läppar, på ögonen, i brynen. En multifunktionell produkt utan dess lika. Sjukt trevlig. Och som sagt, det här var deras liksom släpp efter ordinarie infinity paletten, så var det här liksom en kompletterande grej för att funka typ på lite djupare ton. Med det sagt så funkar infinity paletten också väldigt långt liksom. Men det här är alltså infinity deep och jag är så glad. Och jag kan säga det här nu. Den här, om ni har varit sugna på LO Cosmetics så hade de inte kunnat göra en bättre kalender, tror jag. Det är en fantastisk rolig mix. Jag hade önskat att vi hade fått svampen, för den är jättebra. Och highlighterpensen, den är också jättebra. Annars har jag typ inga andra önskemål. Det är en bra blandning på crayonfärgerna, det är en bra blandning på läppstiftsfärgerna. Det är olika formula, det är verktyg, det är fullstorlekar. Det är en jättefin necessär. Jag har ingenting att gnälla över. Ingenting. Nada. Vad ska jag säga? Den är fantastisk. Är ni sugna på LO Cosmetics så är det nu ni borde slå till. Det är en fantastiskt rolig kalender och det gör mig jätteglad. Eftersom det är ganska tydligt att jag både älskar Linda och LO Cosmetics otroligt mycket. Jag har varit på LO Cosmetics kontor flera gånger och skönare, mysigare, härligare människor. Nu får man fan leta efter. Så jag tycker den är skitbra. Jätteglad. Det finns länkar här nedanför. Så himla bra. Så här borde allas kalendrar vara. Tack för att du kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi igen alldeles snart.